It's your boy Easy. UG official. Och vi chansar då. Akpoveta i mål. Frey har tagit ledningen. Och Akpoveta med sitt första mål för säsongen från straffpunkten. Kyligt av Oke Akpoveta. Han går åt rätt håll på Malmqvist. Men det räcker inte. Det är ganska slarvigt nu. Det gör att det blir spel fram och tillbaka. Då har vi 2-0 för Frey. Oke Akpoveta som är där framme. Men det var en Degerfors-spelare med i sammanhanget där också. Vi har 2-0 för Frey. Och det är Akpoveta som gör sitt andra mål för säsongen. Och det är jobbigt naturligtvis för hemmapubliken. Så här såg det ut, inlägget. Och så är väl Akpoveta på det där i alla fall. Stegar han fram och till Akpoveta. Ska han göra mål i den sjätte raka matchen? Akpoveta mot Strömberg. Akpoveta mot bollen och kan trycka till i mål. Oke Akpoveta gör mål i för sjätte matchen i rad alltså. They tell her she be fine all the time when she dance. Say you're sweet to say mango. So wind up your waist for me, baby. Your Al-Qaeda, they drive me crazy. The way you kill her dance, they marate it. The love style and nobody can debate it. Let me see you shocky, shocky. Girl, move your body, body. No rush, baby, take it slow. Okay, Akpoveta. I swear you know. Tappa boll och får vinna tillbaka den. Och här kommer avslut. Så här har vi ett boll. Det är Akpoveta som får det där målet. Se hur det ser ut. Den här. Albin Nilsson som är olycklig där. Ja, då visst är det Oke Akpoveta som gör sitt tredje mål för säsongen. Oke Akpoveta har lagt upp bollen. Nu ställs han mot Lukas Jonsson. Fyra mål har han gjort den här säsongen. Och nu gör han till slut det femte. Han tar väl tillvara på sin egen retur. Och då är det Frey 2, Sirius 0. Oke Akpoveta. Han fixar i alla fall passningen. Och det är mycket bra skott. Och vilken räddning. Och Akpoveta är där. Och gör 1-1. Kvitterar Akpoveta. Vem annars? Ja, jösses. Vilken avslutning av den här matchen. Vilken frälsare. Och Akpoveta, han dyker upp. Återigen är det som mest behövs. Skyttekungen, målkungen. Och Akpoveta. Ja, tänka sig. När vi nästan hade räknat in 3 poäng för Värnamo. Så slår han till. Så här såg det ut. Skottet först. Och returen från Akpoveta. En högt en långt. Östing tappar sen bollen. Och Akpoveta sätter fart. 3-2 läge nu för Frey. Akpoveta anför Frey. Han går på eget skott och då är det 2-0 för hemmalaget. Mål nummer 7 den här säsongen för Oke Akpoveta.
Och jubel bland hemmasupportrarna. Och Akpoveta med mål igen alltså. Han ser att han har ju två passningsalternativ, men väljer att skjuta själv. Och det går inte att säga att det var fel heller. Det är ett annat lag och här kommer Akpoveta i djupet. Inspel mot Akpoveta och 1-0 fri! Det blir en drömstart för hemmalaget som gör 1-0 efter 44 sekunder. Oke Akpoveta. Ja, det finns en anledning till att man ska se upp för ytterligaledaren. Han presenterar sig direkt. Ja, vilken start de får i Frey. Vi tar och tittar på målet en gång till. Så här såg det ut när Akpoveta slog till. Halta går ju på första tolken och missar Akpoveta. De får chansen och han sätter den direkt. Ger av sitt mål i nav helt enkelt. Glasberg mot Sunesson. Andra bollen, Akpoveta, och då är det kvitterat. Och i Akpoveta gör sitt fjärde mål den här säsongen. Och nigerianen slår till på nytt. Målskytt i 4 av 5 matcher i sin Frej-karriär. Har ett mål som ser ut enligt följande. Bara nyper till, får alldeles för mycket yta. Sätter ur ett